Sådär, då ska vi ta fram ariaskalan här. Och ariaskalan... Det är detsamma som längdskalan i kvadrat. Och här hade vi två alternativ på längdskalor. Den var antingen 2 till 1 eller 1 eh, till 2. Sådär. Och då, för att få fram areaskalan, så tar vi det här i kvadrat. Och 2 till 1 kan vi tänka som 2 delat med 1. Och så sen tar vi det i kvadrat. 2 upphöjt till 2, det är 4. 1 upphöjt till 2, det är 1. Så areaskalan blir antingen 4 till 1 eller om vi har 1 till 2 så blir det 1 delat med 2 i kvadrat. 1 i kvadrat, det är 1. 2 i kvadrat, det är 4. Så då får vi 1 till 4. Så svar. Det finns två alternativ beroende på vilken vi ser som bild och vad vi ser som verklighet. Så areaskalan. Är då 4 till 1 eller 1 till 4 beroende på vad som är bilden och vad som är verkligheten